alla Robert. Bagaget är fyllt med det som den här videon är sponsrad av, Festis. Och nu ska vi ha en liten fanträff och dricka Festis i en park i Uddevalla. Vi gör en liten cool timelapse på den vi förbereder. Jag kan inte uppträda. Uppträd? Det är Jocke Boys grej. Jag kan dra igång hans låt. Men det blir lite copyright. Men det är ju lite fräckt. Om de claimar videon för att vi använder deras musik. Ser jätteoimponerad ut. Det här är tråkigt innehåll. Det finns ju filtplats här att sätta sig på om man vill också. Men ta bort musiken, vi kommer få copyright claims. Är det blött eller? That's what she said. Det finns sittplatser här, alla in i ringen. Gud vad genetiskt vi har det, eller hur? Ta den, och du får den. Kan vi inte köra karaoke med Festis? Hur tänker du då? Som Ludvig gjorde, han sätter på en låt och så dansar och så har han en mic och så sjunger han. Vi har en grej här, jag och Josef, nya praktikanten. Ja. Dricktävling. Vem som häver i sin Festis snabbast. Då får vi ha lite hejaklack här bort också, ställ er bakom här. Så blir det lite härliga publikbilder här. Det här känns ju lite som en sån här studentfylla. Ja. Ner då, med okay. Skylten uppe. Vänta, var, när kör vi? På ett. På ett kör vi. Var är nedräkningen? 3, 2, 1, kör! Får ni heja på den, heja på! Josef! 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 Vem vann? Du vann! Yes! Josef vann! Det är bra Ludvig. Ja, där sa vi upp din praktik. Nej. Snälla, förlåt mig. Snälla. Är publiken nöjda? Nej. Men kan vi inte ta en liten gruppbild, är väl mysigt? Med Festis. Med Festisarna. Hur arrangerar vi det här då? Åh, jag får leka skolfotograf! Yay! Ja, okej. Okay. Okej barn, ställer vi oss här borta. Och så ställer vi, kan vi ställa oss på ett led här? Så får vi liksom så att man ser vilka som är långa. Alltså, kan inte bara alla långa ställa sig bak? Långa, tryck ihop er. Mellan långa, tryck ihop er. Korta, tryck ihop. Håll käften! Jag ställer upp kameran här. Pappa, säg hit en Festis. Har du ingen Festis? Vi lägger oss framför här. Ja. Ett, två, tre. Karamelfestis skit! Va? Är det skönt eller? Nej. Opassande. Nu är det återigen att folk står och förväntar sig någon show. Det kommer liksom inte... Hej, Linus Ludvig. Au! Men ska vi kanske... Kubb! Dra ihop det då. Ja, kubb ja. Vill du verkligen det? Ludvig, catch. Ja, jag blir ledsen. Catch! Josef, praktikant Josef, har koll på det här. Nu går vi och startar ett kubb. Catch. Nej, men ja. Ska ni spela kubb? Away! Ska jag vara med? Ja, praktikant Josef får filma. Vänta, fyra. Ja, men då delar vi på er två. Vad är det? Vart? Du ska vara där. Jaha. Då förklarar jag kubbmästerskapen. Festis 2017. Öppnad! Flytta nu! Ni träffar inte någon. Bra spaning. Tålamod. Är en fiskares bästa vän? Ni måste ha energi! Ni måste ja, men det är ju inte... Vadå? Jag gillar inte kubb. Det är klart du gör! Jag kör något annat då! Frida är med. Frida, catch! Nej, Frida. Du kan kampanjen! Ja, men det är en som har ramlat. Två! Vad säger Frida om det här? Nej, det är bra. Det svenska språket. Du filmar lite underifrån sådär. Det är det. Ja, men det är härligt. Strunta i det här och kör bowling istället. Demokrati ska utövas nu. Jag heter Wahlberg. Alla som vill köra bowling med Festis, upp med en hand. Du vill inte köra det själv, så det var din idé. Hur många vill köra bowling med Festis? Det vann, för vi har inga mer idéer. Och Miljöpartiet. Nej, det är svårt. Det där var ett roligt skämt. Jag tycker det var roligt. Hur lägger vi upp bolda? Varför ska jag vara lekledare? Jag hatar att leka. Det är du som är herr talman. Herr talman? Ja. Bra skämt. Alla tar en Festis-flaska. Vare sig den är tom eller inte. Är den tom så blir det svårare. Men ta en Festis-flaska. Okej, vad har vi för pris då? Den som kommer närmast den här får en shoutout på Instagram. Herr talman? Ja. Varför? Rad. Men vad gör vi? Vi ska kasta närmast kungen. Närmast vägg börjar. Möjligt. Kampen är hetare än någonsin. Och för ni som inte fattar ska man alltså träffa den där. Vem får shoutouten? Vem får shoutouten? Vänta. Ja, det är exakt det vi gör för dig. Oh. Var det alla? Har alla koll på sin flaska? Nu mäter vi här alltså. Tre fötter av mina fötter. Vem har gröna? Vi har en vinnare. På Instagram heter du?
Jag vet inte. Vet du inte? Ja, men, på riktigt vet du inte? Jo, men nästan. Du vet nästan vad hon heter. Är det pinsamt? Elsa med två A. Elsa A. Och så understreck solen. Ja, svårare än så är det inte. Följ! Det sket sig lite där med din shoutout. Du sa fel namn. Nej, då vi kör igen. Elsa Sorensen ring. Shoutout. Shoutout. Följ. Följ rätt nu. Nu tar vi selfies. Ja! Det var ingen som gillade det. Hejdå. Ska vi göra en hejdå-bild? Alla tajta ihop sig allihopa. Tack, festis!